på en kurs i måleri var det 12 deltagare. Medelåldern var 35,5 år. Efter några veckor började Danvey som var 19 år. Vad blev den nya medelåldern? Och då är det så här att det vi behöver veta, det är ju hur stor var den totala åldern från början. Om vi har medelåldern och jag vet antalet deltagare så kan jag ta 35,5 gånger 12 för att få det totala antalet år man var från början. Sen så började en till, han var 19, så då lägger jag till 19 år. Nu är de ju inte 12 deltagare längre utan nu är de 13. Så om jag räknar det där så skulle jag få fram det rätta svaret. Så jag tar fram räknedosan, nollställer den och skriver 35,5 gånger 12 plus 19 delat med 13. Så där. Så den nya medelåldern blev 34,23 och till tiondelar så blir det alltså 34,2. Så svar. Den nya medelåldern blir 34,2 år.